Hej, god morgon. Idag är det fredag och jag har studiedag. Så jag sov ganska länge. Jag sov till runt 9 och sen så har jag legat i sängen. Nu till klockan är 10:30. För att så blir det alltid så typ. Titta på YouTube och grejer. Och sen så har vi min nya obsession. Tinder. Alltså. Jag spenderar typ all min vakna tid på Tinder. Det är inte ens roligt. Och det är fett nice nu alltså för att. Detta är anledningen. Innan var inte Tinder så kul. Men jag fyllde ju 18 i tisdags. Och nu får jag ju upp 18 till. Hur gammal man än kan vara. Så det är mycket roligare nu. Och det roligaste nu är att liksom, jag matchar med alla, typ 99% av alla som jag gillar matchar jag med. Och det är mycket roligare att skriva med dem som liksom, ja. Innan var det typ så här 16-åringar som bara, skicka en bild på dina bröst. Och man bara, nej, jag tror inte det. Fredag idag, studiedag. Jag ska träffa Felicia idag. Men jag vet inte när och vi har typ inte pratat om det, men får väl typ skriva till henne. Och ikväll ska jag ha kalas för resten av släkten. Jag hade redan ett kalas i tisdags och nu låter det som jag har en släkt på typ 100 pers. Det har jag inte, vi är typ 15 stycken. Jag ska göra fokus nu i alla fall, men jag vet inte vad jag ska äta. Du ser. Kolla i kylskåpet, det är alltid sorgligt för han är ju fan aldrig någonting. Jag har i alla fall pålägg, men detta är till kväll för vi ska äta mackor. Så jag har, jag fick ost, mamma och pappa köpte detta till mig. För jag vill också ha lite pålägg och rakt skinka. Alltså denna skinkan är typ det godaste, detta är mitt liv. Och Stina, min katt, hon tror att det är riktig skinka, så det är gott. Eftersom jag har en mixer som suger så måste detta stå och smälta lite för annars går mixern sönder ännu mer. Så under tiden så tänkte jag att vi kan släppa ut katterna för att de vill gå ut. Så här står redan lilla Ulle. Hej Ulle! Ska du gå ut i trädgården? Va? Jaha. Nu klar. Ska vi se. Oj, kameran ramlar hela jävla tiden. Ja, nu springer de. Sigge sprang. Ulle sprang inte. Gå ut lille vän. Tina frukt på elementet. Bästa sättet. Ska vi göra ett försök två med Ulle om han vill gå ut eller inte? Du kan liksom inte sitta där med öppen dörr som du vill för det blir askallt i huset. Det är liksom in eller ut, Ulle. Man kan inte välja mitt emellan. Det alternativet finns inte på vintern. Nej, då blir det inne. Då blir det inne. Nu sitter han här igen som att han vill gå ut. Ska du gå ut denna gången då? Du vet att jag har öppnat dörren för dig två gånger nu. Vi kan titta till din bror. Går jag ut? Fan vad kallt det var. Boris. Sigge. Hej Sigge! Ja? Hej! Hej älskling! Kom då. Kom då. Kom. Oj. Hej hej. Nu gick Ulle ut. Ville du inte vara ensam?
Nej. Åh, så kul att vara ute. Jaha. Låt hans röv vara. Det var rätt äckligt, Sigge. Vad ska du? Vad ska du? Ska jag följa efter dig? Ska vatten i denna? Nej men wow, vad det kom mycket vatten. Så. Ska mixa ihop det i mixern som är sönder. Jag behöver en ny mixer. Det är den här grejen som har gått sönder. Alltså där ska vara såna här typ plastbitar som sticker upp här. Så att man liksom sätter i dem här. Men förra gången jag mixade så bara de plastbitarna flög av. Så jag tror faktiskt inte att denna fungerar mer. Mixern funkar inte överhuvudtaget. Alltså mitt... Livet, för fan. Alltså jag blir så jävla irriterad. Detta är den tredje mixern jag har tagit i sönder. Mixern nummer 2. Fungerar inte. Man bara... Kul. Roligt. Försök nummer 3. Med en matberedare. Det kommer typ bli så äckliga klumpar, men... Det är ju bättre än de klumparna, om man säger så. Som det är mixat, helt utlokat att säga, så ska jag ställa ut denna på terrassen för det är lika bra att slänga den. Äntligen fått min smoothie. Men ja, om någon av er har typ rekommendationer på en bra mixer som liksom kostar under 700 kronor som typ kan krossa is och sånt, så hade jag blivit glad för de tipsen. Och nu så är jag lite stressad för klockan är typ 10 över 11 och jag ska vara hos Felicia klockan 12 och jag ska hinna duscha och äta, så jag får skynda mig lite nu. Vad gör ni? Ha? Ha? Ja. Jag har mat i munnen. Ja, hej, vad gör du? Jag jobbar. Ja. Jag äter frukost. Du? Ja. Jag hinner inte köpa bröd. Ja, det sa jag ju att du släpp ju. Ja, för jag ska hinna duscha sen så ska jag vara hos Felicia 11:45. Ja, då är det lite klart kan man säga. Nu har jag duschat lite snabbt och jag ska sätta ansiktet och sånt också. Jag har mina biotintabletter som jag tar varje dag nu. Jag visar ju dem i en hal. Så jag tar ju dem varje dag ända sedan dess. Men kan jag få upp en? Den ser ut så här. Men ja, det är i alla fall en sån här liten tablett. Som är väldigt lätt att svälja, så det är ju ett stort plus. För att jag hatar när man inte kan svälja tabletter, alltså typ om de är så här stora, man bara hur ska jag kunna svälja det? Jag kan typ inte ens svälja en droppe vatten. Jag ska ju till Felicia som jag sa, och vi ska faktiskt boka resa. Jag är taggad. Vi ska till Magaluf i sommar. Och ja, vi ska boka resan idag. Och sen igår fick jag även reda på att jag har fått sommarjobb. Det är typ det sommarjobbet jag minst ville ha. För att det är inom kommunen. Och då är det bara 3 veckor och det är inte särskilt bra lön. De har faktiskt höjt den. Alltså hur mycket man får i timmen. Men ändå. Men jag ska tacka er till det i alla fall. Men sen så har jag ett annat jobb som jag kanske... Alltså jag ska på intervju. Och det är liksom... Det kommer att vara hela sommaren, det kommer att vara innan sommaren och det kommer att vara efter sommaren. Och det är ju mer än 3 veckor, jag kommer känna mer på det, så då tar jag hela det jobbet. Och jag har fått på ett fritids, alltså jag hatar barn. Men ja, jag ska vara snäll mot barnen, ja. Det får jag vara.
Man får ta det man får, man ska vara glad. Och det är bra, för då tjänar jag ihop liksom de pengarna jag lägger på resan. Så går jag liksom plus minus noll. Så. På tal om tänder nu, när jag stod här och borstade tänderna, så har typ hjälpt min handduk ramlar av. Så har några av mina tänder typ, jag vet inte, man säger det. Har några av mina tänder blivit, det har gått av bitar av mina tänder. Fett skumt alltså. Jag tror typ att jag har bitit sönder dem på något jävla sätt. Jag vet faktiskt inte hur det har hänt, men det har hänt. Och i förrgår så gick jag till tandläkaren för att beställa tid. För jag kände ändå att det kan ändå vara ganska akut, för ja, jag typ river mig på tänderna. Går dit, ska boka tid. Tidigaste tiden, 30 maj. Kolla så fin blomma jag fick i födelsedagspresent av Charlotte och Emilia. Den är jättefin. Den står här på en pedestal. Jag har ganska stökigt på mitt rum just nu, så den ska få en finare plats sen. Men än så länge så står den här. Jag är jätteglad för den. Nej, aj, nu stack jag mig på den. Nu ska jag se om jag kan få in katterna. Olle! Olle! Ni kan få en outfit of the day. En sån här mjuk stickad tröja från Gina Tricot. Skinnjacka som inte är av skinn, det är av plast. Från GKs. Jeans från Gina Tricot. Skor från Skopunkten. Och nu ska jag sticka. Nu är jag hemma igen. Jag glömde bara att jag vloggade idag, så det blir tyvärr ingen vlogging hos Felicia. Men vi har i alla fall beställt resan nu, men det blir kludd för att mitt bankkort fungerar inte. Och jag vet inte varför. Det kan vara för att Handelsbankens hemsida ligger nere eller något sånt här. För att de kludar ganska mycket. Eller så är det för att jag är så här mitt emellan. Innan har mamma haft kontroll över mitt konto. Så fyller 18 och sen så har inte jag varit hos banken. Så det kan vara så här att jag typ inte kan använda mitt kort. Men jag ska till banken på måndag. Så jag får betala resan senare. Men ja, vi har i alla fall bokat vår resa till Magaluf nu. Så det är ju kul. Okej, ja. Nu så ska jag gå på toa och sen så måste jag börja fixa mig och förbereda lite här hemma. För släkten kommer klockan 6. Nu håller mamma på att förbereda här. Har inget jag kan äta. Mitt är kylskåpet. Hur gör det? Det går bra. Jag glömde avsluta videon igår. För sen så höll vi på att diska och grejerna. Min släkt har gått hem, så jag, och sen så var jag trött och grejer, så jag glömde bort att avsluta vloggen. Men ja, det var allt för vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den, och så ses vi i nästa video. Hejdå!